شالوم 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 بيتسب إغزابير أملاخ أنحاهم سلاح الدين مسحونا سيم نزبلت أمعالت زخون زبلت أكال حيزنا هم تخلي جزيان مات لو مدما ماتينا كمالنا Shalom Guds församling, Guds frid vare med er. Det är broder Saladin med broder Sem med det dagliga ordet för den bästa dagen. لو من كافولك الفوسي ጭንቀት ድብሊ Och dagens ord det är läkemedel för ångest. لو بزتفنالي መንገዲ بጭንቀት ሽጎሩ ሰባት ተዳለኹም Om det finns många av er som går igenom plågas av ångest. እዝና ኢሎምኒ እንበኩም ቃል መልስ ኾነልኩም Och det här dagens ord kommer vara ett svar för er. መጽሐፍ ቅዱስ ፊልጵ 4:6 I Filippibrevet kapitel 4 vers 6. ድሌትኩም ዘበለስ በጸሎትን ልማኖን ምስናይ ምስጋና ኣብ ቅድመ አምላኽ ይፈለጥ እንበር ብገለ ነገር እኮ አይትጨነቁ ኢሉ Det står så här: bekymra er inte för något, utan låt Gud få veta alla era önskningar genom bön och åkallan med tacksägelse. ኣብ ህይወትና ካብቲ ብዙሕ ነገር ዘባላሽወልና ጭንቀት እዩ En av de sakerna som förstör väldigt mycket i våra liv det är ångest. መጽሐፍ ቅዱስ ድማ በምንም ነገር ኣብ ህይወትና ክረአ ዘይደልየ ነገር ከዓ ጭንቀት እዩ Och om det finns någonting Guds ord inte vill ska synas i våra liv det är ångest. በሐቂ በአምላኽ ድሰልጠነ እንድተማሃረን ሰብ ኣብ ህይወቱ ዘይትሪኦ ቀዳማይ ነገር ጭንቀት እዩ ኩሉ ጊዜ ትሪኦ ከዓ ሓጎስ እዩ Om ni verkligen studerar en person som är från Gud och känner Guds ord, en av de två saker resultat som finns i deras liv. Ett, de har inte ångest och andra, de har alltid glädje. انت دا مصحف قدس بجلكوا عيتجنوا إلو بجلكوا خيتجنك كمن بارك علي مالتي. Så om Guds ord säger bekymra inte er för något så betyder det att man kan leva utan bekymmer. مصحف قدس نزيك كأل كم دك كأل جيرو عين جرناني. Guds ord informerar oss inte saker som man inte kan leva upp till. سلست عبيت نتبي بجل نجر كيتجنكم زنبراخون كنقرأكم. Jag kommer berätta för er 3 punkter som gör att vi kan leva ett liv bekymmerfritt. ንጭንቀት ካብታ ሓደ ኽጸልኦ ዝግብአኩም ንምንታይ እንድሕሪልኩምኒ ኣብ ህይወት ከም ደይ ትስጉሙ ዘግብር ኃይል ኣሎ Om det finns en orsak varför ni ska inte tycka om ångest det är att det gör att ni inte kan ta nästa steg i era liv. ማቴዎስ 6:27 I Matteus evangeliet kapitel 6 vers 27. ካባኻትኩም ከተጨኒቁ ኣብ ልዕሊ ቁመቱ ሓንቲ እመት ዝውስኽ ዝኽእልሲ መን ኣሎ Så står det så här: vem av er kan med sitt bekymmer lägga en enda alm till sin livslängd? بخالا أزراربا سلمنم قداي بولن سلزو خونه قداي بزتجنكم متن سنة قداي مفتحيتهم تقولونيهم أفت قداي كالوتيتهم تقولونيهم. Som andra ord, oavsett vad än det är ni tänker och mediterar på, om ni bekymrar er över det så kommer ni inte kunna göra förändring eller hitta en lösning åt det. رجعينيات تكونوا زتجنكم لو قداي مليسي بس ده أمبر مليسو عيتاني. Var övertygade, om det är något ni bekymrar er för mycket för så kommer ni inte hitta lösning, det blir bara värre. سلزي ጭንቀትን ሓጎስን ምርጫ Så att leva i ångest är glädje det är ett val. ዘጨንቅ ኮሎ ንኸይትጨነቅሎም ምርጫኺ ምርጫኻ ግበሩ Att glädja sig även när det är omständigheter där man skulle ha ångest, det är ett beslut och gör det ditt beslut idag. ቀዳማይ ነጥቢ ካብ ጭንቀት ደውፀና እንታይ እዩ Vad är första punkten som tar ut oss från ångest? قديم زنبكلكم تقص خمسي يزبل دليتكم زبالة بتصولة لمانون مسنا مسجانا أب قدم أملاخ يفلت أمبر بجلا نجارو قاعد تجنو قدم بجلا نجارو قاعد تجنو ومبالو قدايكم جن أقدم أملاخ يفلت إله. Så om vi går tillbaka till vers innan Filippibrevet 4:6 står det: utan låt Gud få veta alla era önskningar genom bön och åkalla med tacksägelse. Bekymra er inte för något. بخالا أزراربا قداينا ناب أملاخ بخمينا نفلت عند حريلكم من بتصولت. Så ett sätt att kunna ta fram vårt bekymmer inför Gud är genom bön. سلزة أبيوتكم كأنكم زمت أقولي له بتصولت غيركم ناب إجابير الرقفو. Så finns det saker som bekymrar er i era liv, rensa av det genom bön till Gud. دتسلسب قداينا إد أملاخ يزوتو ديتسلسب قداي بجزاء رؤسي يزلو. En person som ber lägger sin bekymmer inför Gud och en person som inte ber lägger det på sig själv. سلازم انت رأدين تسألن دحر كوينا تسكمت قداينا نحنين. Så om vi är personer som inte ber så blir vi vår egna bärare av bekymmer. يعقوب 5:13 I Jakobsbrevet kapitel 5 vers 13. أما أكلكم حسارة مكرازة أجب الله دو يتسألي حجوس الله دو يزمر. Så står det: får någon av er lida ska han be, är någon glad ska han sjunga lovsång. سلازي لجأن قداي كما تقوله يتسألي دبل المسحف قدس أما كرا قداي كأتوقع خلو تسألي دبل المسحف قدس. Och Guds ord säger om någon av er lider så ska han be, så går det genom svårigheter be. جنس قلت راح كأدي كونا أبتناي تقولت سفرها أمل سخا بأمنة شو تقبل. Och sen står det också: i din stund när du har bett, ta emot det genom tro och lovsjung.
ካልኣይ ድማ ብጣዕሚ ኢምፖርታንት ኣብ ጭንቀት ከም ደይና ኣቱ ትገብረና En annan punkt som gör att vi inte hamnar i ångest. ኣምላኽ ዝብሎ ጥራይ ምሕሳብ Att endast tänka det Gud säger. ፊልጵ 4:8 I Filipperbrevet kapitel 4, vers 8. ብዝተረፈ ኣሕዋተይ ሓቂ ዘበለ ርዝነት ዘለዎ ዘበለ ቁኑዕ ዘበለ ንጹህ ዘበለ ተፈታዊ ዘበለ ጽቡቕ ወረ ዘለዎ ዘበለ ገለ ደግነት እውን እንተኾይኑ ገለ ንእዶ እውን እንተኾይኑ ብእኡ ሕሰቡ Så står det så här. För övrigt bröder, allt som är sant och värdigt, rätt och rent, allt som är värt att älska och uppskatta, allt som är kallas dygd och förtjänar beröm. Tänk på allt sådant. يسي بزيهم حج نغركم دصناحكو أمرنا بأم طرح محساب كان الله مدولنا Så med de här orden jag har sagt, vi behöver lära oss själva att tänka endast på dem i våra tankar. ناي ጭንቀት ስምዒት ካብ ሓሳብ ይጅምር Så ångestkänslor startar från våra tankar. ጭንቀት ስምዒት እዩ Ångest är känslor. ሓጎስ ስምዒት እዩ Glädje är känslor. ንስምዒትና ዘቐብል ኣእምሮና እዩ Och det som passar vidare känslor till oss, det är våra tankar. ስለዚ ብዝጎደለ ነገርኩም ብዘይተዓረየ ነገርኩም ብጽቡቕ ዘየለ ነገርኩም ብእኡ ምሕሳብ ግደፉ Så lär er att sluta tänka på de sakerna som inte har lyckats i era liv, som får er neråt, som deppar ner er. ኖ ብሰናይ ነገር ብጽቡቕ ነገር ኣምላኽ ክቕይሮ እዩ ብዝብል ናይ እምነት ነገር ብእኡ ጥራሕ ምስትንታንን ምሕሳብን ኣእምሮኹም ኣላምድዎ Så lär er sinna att endast tänka på det som är rätt och rent, och det som får er att tänka Gud kommer lösa det, det här kommer lösa sig på det som är bra för er. ሽዑ ስምዒትኩም ኣብ ትኽክለኛ ስፍራ ናይ ሓጎስ ክርከብ እዩ Då kommer era känslor befinna sig i den rätta platsen där glädje finns. ሽግርኩም እንዳሓሰብኩም ምውዓል ሽግርኩም እንዳሓሰብኩም ምድቃስ ግደፉ መታን ኣብ ከቢድ ናይ ጭንቀት ጎደና ከይትወኩም Så lär er att sluta sova tänkande på all det problem och bekymmer ångest du har. Det kommer få in er bara i värre. እዘን ክልተ ምስ ገበርኩም ሳልሳይ ደረጃ När ni har gjort de här 2 punkterna, den tredje punkten. ኣምላኽ ድዛረቦ ጥራሕ ምዝራብ Att tala endast det Gud talar. እዚ ማለት አንደበትኩም ሲሽግርኩም ደይኮነ ከመልእ ደሎስ አንደበትኩም ኣምላኽ ድዛረቦ ጥራሕ ክመልእ ኣለዎ Och det här betyder att era ord ska endast vara fyllda av det Gud säger, inte det era känslor är fyllda av. እግዚአብሔር ምሳኻ ይኸበለካ ኣምላኸይ ምሳይ ምባል ተላመድ Så om Gud säger jag är med dig, lär dig att säga Gud är med mig. ብርሃን ከ ይኸበለካ ኣምላኸይ ብርሃነዮ ኣብ ጸልማት ኣይከይድን የምባል ተላመድ Så om Gud har sagt du är ditt ljus, börja lära dig att säga Gud är mitt ljus, jag vandrar inte i mörkret. ኣብ ግዜ ከቢድ መከራኹም ብገለ ነገር ኣይትጨነቁ ኢልኩም ብገለ ነገር ኣይጭነቕን ኢልኩም ምዝራብ ተላመዱ Så om Guds ord säger sagt till er, bekymra inte dig för något, börja tala ut, jag bekymrar mig inte i någon omständighet. ሰዓርቲ ኢኹም ኢልኩም ጎይታ ኣብዚ ጉዳይ ኣነ ሰዓሪ ኢልካ ኣፍካ ክፈት Så om Guds ord har sagt till dig, du segrade, börja proklamera ut, jag segrade över den här omständigheten. እዞም ሰለስተ ናይ ጭንቀት ዋና መድኃኒት እዮም De här 3 punkterna, det är de största punkterna som är läkedom för ångest. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም we love you so much thank Ni you är värdefulla och segrade, vi älskar er otroligt mycket. Tack så mycket.